sjukaste jag sett. Jag kan inte. Hej och välkomna till dagens YouTube-avsnitt. Med mig, André, och jag, Oskar. Ja, exakt. Du är ju god. Jag är god. Du är god. Jag ska prata om något roligt. Idag, alltså egentligen så här. Sen Bryson DeChambeau släppte ett YouTube-snitt med Break 50 med John Daly. Så har ju folk blivit tokiga i grepp. Ja, jag är överöst med frågor om... Det är fitting på grepp och det är vilka grepp och hit och dit. Och det finns ju någonting i det. Absolut. Och vi tänkte att vi ska grotta ner oss lite i det idag. Dels så ska vi testa och slå framförallt Jumbo Max. Ja. Och se, är det någon skillnad på small till XL? Vad händer däremellan? Exakt. Jag tror vi fick in typ 10 frågor om detta bara igår. Ja, så men, att, det är Jumbo dags Max nu. är en jättebra produkt. Det är en spännande produkt. Det är en unik produkt. Det är bra grepp, men är det för alla? Och Exakt. vad skulle skillnaden kunna vara? Exakt. Så det ska vi prata om. Men framförallt så tänker jag att vi ska bara börja prata om lite grepp allmänt. Ja. Vad för olika typer av grepp finns det? Hur ska man tänka? Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Så jag tänker att vi börjar egentligen med det mest basic greppet. Nu är inte detta ett mest basic, men vi har ett vanligt gummigrepp. Ja, ett vanligt Tour Velvet. Tour Velvet, vanligt gummigrepp. Ja. Och det är egentligen det som sitter på typ allting man gör på fitting. Det kan standard oftast liksom sådär. Crossline eller Tour Velvet 360 och sådär. Precis. Men det är ju det mest klassiska greppet egentligen. Kollar vi på Tour Velvet eller Lamkin Crossline så är det de greppen som har funnits i alla tider. Alla tider. Så att Ja, säga. Precis. Fortfarande det mest sålda. Det som folk väljer att spela. Men jag kan tänka mig också att är man van vid den känslan så är det svårt att gå ifrån det. Så är det ju. Sen har vi ju någonting som man kanske inte ser lika ofta, men som är väldigt vanligt. Framförallt mycket kanske på touren. Absolut. Och det är ju helkodade grepp. Ja. Vad innebär ett helkodat eller kod? Nej, men kod är ju hårdare textur. Alltså om man svettas mycket i händerna eller spelar när det är varmt ute, luftfuktigt och sådär, kan vi ha lite mer grepp i ett kodgrepp. Men vad är kod? Kod är alltså ett gummigrepp med en lindad snöre inuti, kan man kalla det. Så det blir mycket, mycket hårdare och ett fantastiskt grepp i det när man blir lite våt om händerna. Kort och gott. Behöver inte göra det mycket svårare än så. Sen har vi någonting som heter halvkod. Så detta är ett helkodat grepp. Det är ett Z-grepp, men det finns ju Lamkin, det finns Tour Velvet och så vidare. Och Z-grepp är väl förmodligen det hårdaste kodgreppet skulle jag vilja säga, från oss i alla fall. Sen har vi då någonting som heter halvkod. Nu är detta ett plus 4-grepp, men här har vi alltså kod på den sidan. Ja. Och vi har gummi längst ner, alltså på om vi är högerspelare då, så är det högerhanden. Finns det skulle du säga någon tydlig anledning till varför väljer man att ha kodat på vänster? I det här fallet hos jag som högspelare. Ja, men bra fråga. Förmodligen för att vi greppar klubban hårdast med vänsterhanden, för det är den som connectar klubban först. Högerhanden lägger vi bara på så får en god känsla med gummit här. Skulle man fundera på det, som jag har gjort lite grann, så skulle det vara intressant att testa åt andra hållet också, i och med att vi har handske på vänster och inte på höger. Ja, men precis. Det är därför jag ställde frågan, just för att vad din take är på det. Nej, men jag tror absolut att det är för att vi connectar klubban med vänster hand, eller den övre handen helt enkelt. Det är den som först är på, och den är... Alltså högerhanden blir ju bara en litet stöd egentligen. Och även om vi är vänsterspelare så blir högerhanden överst, och det är den vi har handsken på, vänsterhanden underst. Så. Men jag tänker det här greppet då. Det är ett Golf Pride CP2 Wrap. Exakt. Gummigrepp. Ja, men absolut ett gummigrepp. Inget kodat här inte. Nej, och detta är extremt mjukt. Så för den som gillar den här mjuka gummikänslan, någonting som känns gött klibbigt i handen, klockrent. Några som brukar gå mot det här hållet är väl folk som kanske har lite artros i händerna. Lite så här vill ha en godare känsla, någonting som är lite mer skonsamt mot händerna helt enkelt. Ta bort lite stötar och sådär. Tittar vi på att slå ett sånt här jumbogrepp mot ett sånt här i standard. Bladklubba toppad en kall novembermorgon. Så tror jag att du mår bättre av det här faktiskt. Ja, toppade bladklubbor har man ju haft sin förra del av, kan man säga.
Ja. Men så här har vi då lite gammal klassisk Linda-känsla. Alltså lite innebandy-feeling. Exakt. Men väldigt mjukt och behagligt. Det finns olika varianter på det också. Sjukt uppskattat grepp. Ja, men det är det. Det är många som väljer det på fitting. Ja, är det. Det är det absolut. Sen har vi ett Tor Velvet, men vi har en sån där bak. Precis, Align. Precis. Varför har man det och vad innebär det? Ja, men förr i tiden, om vi tittar tillbaka på Toren, väldigt många som spelar ribbade grepp. Ja. Det pratar man inte om så mycket längre, utan det är Align vi pratar om. Ribba är ju att vi har en liten struktur under greppet som gör att vi känner att vi greppar klubban rätt. Ja. Och att greppa klubban korrekt gör att vi skapar rörlighet i svingen, vi kan skapa fart, vi har bättre bladkontroll och allt däremellan egentligen. Alltså, har vi ett grepp som sitter för mycket i handflatan, vi kan inte svinga riktigt så som vi bör göra, utan det blir väldigt stelt. Så att bara hitta det här, att känna att okej, linen är i mina fingertoppar, jag håller greppet korrekt, då har vi bäst förutsättningar för att slå ett bra golfslag. Varför spelar inte alla Align då? Nej, bra fråga. Men Align är också så här, många som kommer till mig när jag gör lektioner och sånt där, så håller man kanske greppet lite så här, väldigt starkt, som att jag skulle äta en korv typ. Ja, det gör du ibland. Och håller vi så här, och det här känns naturligt, för många har spelat golf så här i 40 plus år. Ja. Jättesvårt att få den spelaren till att komma tillbaka hit. Och det är ju här Alignen känns god liksom. Så att för någon som är precis ny i golf och vill liksom göra det bästa av sin golfkarriär, så jättebra att gå på ett Align-grepp och börja där. Hamnar vi i det här eller det här och har spelat så väldigt länge, då kommer Align mer störa än vad den gör nytta, tror jag. Och där finns det ju, alltså Align då från Golf Pride i det här fallet, finns ju i MCC-variant, det finns i plus 4-varianter, det finns i kodade varianter också. Så är man sugen på det som testar Align, så finns det grepp oavsett vilket material du... Sen går det ju faktiskt, om man nu greppar klubborna med, säg det här, så kan man faktiskt bygga upp en ribba under med grepptejp om man vill, men det är ju svårt att få den lika exakt som Alignen, så Alignen är ju men det tänker jag, det kommer i Oskars greppskola sen, hur man bygger sin egen ribba. Ja. Men du, sen har vi ju det här greppet. Det här är en stor favorit för mig. Gripmaster. Ja. Jag. Det här har jag på min putter. Här är ju till synes ett helt vanligt grepp. Ja, egentligen. Det kan man tro. Men det kommer fint förpackad och det är från Australien. Vad är detta för typ av grepp? Ja, men så här, när vi köper en handske. Oj, det där får vi klippa bort. Vänta, vi tar ett break. Så här är ju då The Gripmaster från Australien. Kommer fint förpackad i plast. Och det finns en anledning till varför det är så också. Men vad är detta för grepp? Nej, men tittar vi på när vi väljer handske, så är det många som väljer en Cabretta-handske. Cabretta-lädret, för att få den här goda känslan. Här är faktiskt greppet byggt med det lädret. Så det här är kängurskinn, om man vill säga så. Sjukt. Men vänta, kängurskinn om man vill säga så? Ja, men Cabretta och kängurskinn går väl hand i hand där, tänker jag. Men det här sitter ju typ fast i handen. Ja. Och det här greppet blir faktiskt mer och mer klibbigt ju blötare det blir. Okay. Så för någon som har mycket handsvett men inte vill gå på ett kord men vill ha någonting gött i handen, klockrent grepp. Ett grepp som spelas av många som inte gillar att spela med handske. Till exempel. Det är väldigt gott. Ja, de är väldigt fina faktiskt. Det är en väldigt klassisk design på dem också. Men och de är ju, alltså alla de här The Gripmaster, de är handgjorda. Varenda grepp, så de är ju sydda med tråd och nål och allt sånt där. Precis. Så det är en lite dyrare grepp, men sjukt bra grepp. Håller länge. Jag kommer förmodligen sätta det på alla mina klubbor nästa år. Sen har vi då det som det pratas ganska mycket om och det som vi vet säljer fantastiskt mycket. Korrekt. Och det är Jumbo Max. Ja. Här har vi två varianter. Vi har ett som heter Ultralight och ett som heter Tour Series. Ja. Finns i allt från XS till XL. Alltså från nästan ett sånt här storlek till detta är ett medium till ett gigantiskt XL-grepp om man säger så. Men det är ju framförallt Bryson DeChambeau som började med att spela väldigt stora grepp. Det är ju hans design på det Jumbo Max Ultralight. Blått, rött, vitt. Det är ju
Bryson. Men varför tror du att man liksom börjar insupptaget och spelar med så extremt stora grepp? Ja, men just för att det går inte att greppa det fel. Ja. Så greppar du ett sånt här stort grepp så tar vi bort, vi tar bort vibrationen. Vi gör det mer skonsamt för kroppen och sen är det oerhört klumpigt att greppa det fel. Ja. Så greppar vi det här så stort sett de flesta greppar det korrekt. Ja. Det är ju då skapar man ju så bra förutsättningar. Precis, jag har haft vissa fitness där folk kommer in och håller väldigt starkt grepp med högerhanden. Har problem med att rotera bladet igenom och dra den vänster. Så att för dem, även om man har små händer, så har jag gått på ett större grepp för att de lättare ska greppa klubban bra. Sen så får vi ju se sen när vi gör ett litet test här om detta faktiskt tar bort lite bladrotation eller så, för det har jag svårt att tro. Men jag tror att greppar vi klubban rätt så tar vi bort bladrotation den vägen. Ja. Men sen har du Ultralight och du har Tour Series. Och den stora skillnaden här är att Ultralight väger ju egentligen nästan mindre än vanliga grepp. Och Tour Series-greppen väger betydligt mycket mer. Lite känsla, struktur i det också. Alltså ganska samma, men... Jag gillar faktiskt strukturen. Ja, där lite alltså. Hårdare. Ja. Men det kanske är för att det är mer massa under exakt, också. Förmodligen. Men finns ju som sagt olika, finns i straight också som inte taper. Det finns ett Zen som har samma struktur över hela greppet. Så det finns mycket spännande där. Jag har ju en teori om varför de här är så pass tunga som de är. Och din teori är? Min teori är att vilka har... Och nu pratar vi Tour Series. Exakt. Vilka har jättestora händer? Långa, stora herrar ofta. Exakt. Och vad händer när långa, stora herrar blir till åren? Svingastigheten går ner, eller hur? Mycket möjligt. Och om vi nu har 1,5 tum förlängda klubbor för att vi är 2,05. Vad händer med svingvikten i en klubba då? De blir väldigt, väldigt tung. Väldigt tung. Och blir vi då till åren och kanske inte riktigt roterar klubban på samma sätt längre, vi orkar inte riktigt svinga klubban lika fort längre, kan vi gå på ett tyngre grepp för att plocka bort lite vikt ur huvudet. Där tror jag att detta kommer in. Du plockar ju inte bort vikt ur huvudet. Nej, det gör det inte, men hävstångseffekten blir lättare helt enkelt. Men jag tänker så här nu. Nu har vi lite kort och gott grundat om olika former och typer på grepp. Det som jag tycker är intressant, det är det någon skillnad på storleken på grepp? Ja. Så jag tänker att vi ska testa lite olika klubbor. Okay. Vi ska testa ett vanligt jumbo-grepp, alltså ett jumbo. Exakt. Och sen ska vi gå upp och testa jumbo max också. Allt från small till XL. Se, påverkar det bollflykten någonting? Och så testa även en Tour Series. Så det ska vi göra nu. Yes, kör vi. Okej, Oskar. Fokus grepp. Ja. Det ska vi greppa. Skojigt. Haha. Vad har jag i min hand? Tour Velvet Jumbo. Ja, men mera. Ja, men vi har en Mizuno-klubba 243 KBS Tour. Så vi kommer så här, samma huvud, samma skaft rakt igenom. Och så ska vi testa egentligen 5 grepp kanske. Ja. Med fokus på lite ultralight och jumbo max. Korrekt. Men så vi börjar med ett Golf Pride. Vanligt Tour Velvet Jumbo size. Jumbo, ja, precis. Och vad har du för storlek på handskar? Bara för att vi ska ha liksom ett hum om... Alltså jag är typ en medium large. Medium large. Mot large. Okay. Just nu har jag en pinghandske på mig med large. Ja. Men medium large skulle jag vilja säga ganska standard. Ja. Jag spelar ju standard plus 2 wraps på mina normalt sett, ja. Precis. Men så vi ska egentligen ta reda på då, är det någon skillnad bollflygsmässigt? Precis. Med när vi går upp i storlek. Hur håller du detta greppet nu? Skulle du säga att fingrarna tar i handen? Nej. Så, jo, lite grann. Ja. Alltså jag tycker detta är ganska skönt att hålla i. Vi kör några bollar. Jag har aldrig slått sådana här stora grepp. Men vi testar. Ja. Bra slag, eller? Byta grepp kanske? Byta järn, byta allt. Ha. Sen kan man kunna spela så. Kanske kan läcka lite. Inte mycket. Okay. Den får du ta en till på. Den får du ta en till. Det är lite annan känsla att hålla så här stort.
Större. Härligt. Härligt. Kolla vet du. Ha? Bra slag. Ballstriking André. Jättejättebra. Är du nöjd så eller? Ja, jag är tycker ganska det. bra slag. Jag tycker det. Jag kan inte slå dem bättre. Nej. Känner jag. Det är jättebra. Vi byter. Bra då. Så då. Ultralight small. Ultralight small. Yes. Det är betydligt större Det är det. än det andra. Det är det. Men inte så stort. Alltså framförallt kanske inte när jag har haft ett jumbo innan. Nej. Och så XS är inte långt från jumbo tycker inte Nej. Men man håller ju... Det är ju mer att hålla i. jag. Ja. Mer att älska. Ja. Lite närmare hälen. Oj, intressant. Tycker jag. Just den. Om det har med greppet att göra, det vet man inte. Skulle du säga att fingrarna nuddar handen nu? Om jag vill. Ja, men det är precis Men nog inte när jag håller... Oj, vad högt! Coolt. Fan vad bra det här var. Helt ärligt, det var bättre än man trodde. Oj, där. Ja, den är sådär. Ta en till på den. Helt okej. Sådär bollträff, men... Ja, bollträffen tror jag är bra, men det känns att jag kommer in kanske lite öppet. Okej. Sen har det så att det kanske har med... Ja, vi får byta grepp och se, så har vi en lösning här i slutet. Vi kan hålla där och så tar vi ett nytt här istället. Tar vi medium. Medium. Vänta, vi... Okej, ny klubba. Eller Nej, ny... samma klubba. Nytt grepp. Medium kör vi nu. Medium. Känner ingen jätte... Alltså det här kan jag inte känna så här, direkt när jag går från små till medium kan jag inte känna att gud vad mycket större det blev. Ja, och där fick jag faktiskt en fråga igår också utav en gammal kollega som frågade, ska jag köra... Jag har testat medium. Jag tycker att det var lite för stort. Ska jag gå på small? För hans del så råder jag honom mot XS för att det är så pass lite skillnad mellan oss. Så tycker du att ett är för stort så kanske hellre hoppa 2 hack än 1. Ja. Men det, alltså det är ganska bra grepp i dem. Oh ja. Klibbar lite gott. Nu känner jag, nu kommer jag liksom inte... Nej, nu kommer du inte åt längre. Det är annat. Nej. Intressant. Jätteintressant faktiskt. Vad är känslan? Den är ganska god eller? Ja. Jag känner ju typ... Nu försöker jag bara slå... Som vanligt. Men som vanligt. Ja. Relativt rakt. Ja. Vanligtvis kanske det brukar bli en liten drå, pulvdrå för min del. Ja. Men jag vet inte om det är som så att större grepp gör att jag har bladet mer öppet eller mer square. Vad skulle du säga är ditt generella svingspår? Strax inifrån. Bra. Jättebra slag. Vi byter direkt. Vi går på XL. Så från medium till XL. Prova på detta. Skulle man faktiskt kunna göra. Om det nu är så att det blir väldigt stor skillnad för mig. Det var snett det satt, förlåt. Skit i det. Nej, men om det blir väldigt stor skillnad. Att ja, men du gör en fittning på mig själv. Min närsjö jag har idag. Och sen byter vi grepp. Och så kan André byta grepp. Ja. Det tycker jag absolut att vi kan göra. Bygga vidare. Ja. Okej. Kör vi. XL. Nu blir det ändå... Nu är det stort. Framförallt vänsterhanden är det ju mycket att hålla i. Det är det. Det är ju kul. Och även högerhanden känner jag också. Oj. Shit. Nu förstår man lite så Bryson hur... Alltså... Vad är det du förstår? Nej, alltså...
Nej, men när man ser han svinga. Alltså han står ju som väldigt... Ja, men exakt. Det ser ganska stelt ut. Ja, och det känns så att du måste nästan hålla det lite så. Exakt. När det har så mycket att hålla i. Exakt. Det är svårt liksom att... Ja, men vi får se. Oj, det är stort. Det jag tycker är intressant här, för det du nämner, XL borde ju hamna mer mitt i handen. Eller hur? Ja. Jo. Och då borde det bli stelare, kan jag tycka. Men det får vi se här vad det visar. Ja, men det gör alltså, det här ligger ju mycket mer i handen. Ja, men exakt. Jag känner, högerhanden blir ju bara... Det blir bara stöd. Ja, men precis. Ja. Siffrorna är jätteintressanta. Visst, nu fallerar bollträffen. Ja, den var inte bra. Ta en till. Jag kan ta en till. Bra. Vi tar bort den dåliga och så jämför vi med resten. Jättebra. Då har vi ett grepp kvar då helt enkelt, och det är ju det som inte är så lätt längre, utan Tour Series. Det är lite tyngre, får vi se vad du tycker om det. Och det är ju storlek medium, va? Jajamän. Nej, small var det till och med. Small var det. Samma som det är som smålet på... Exakt. Okej, nu har vi alltså Jumbo Max Tour Series i small. Ja. Så detta är ett tyngre grepp. Ganska mycket tyngre. Mycket tyngre. Nu ska vi inte egentligen prata om det. Nej. Men den stora grejen är ju framförallt att det ändrar ju svingvikt. Gör det. Så det blir ju antagligen ganska mycket lättare svingvikt på den här klubban. Och det är ju det här man tror att ett stort grepp borde göra. För går man från ett standard till jumbo så ändrar vi vikten lite grann. Ja. Men... Ja, men jag brukar säga så här någonstans. Tar du ett standardgrepp, byter ett midsize. Ja, det är ungefär 2 enheter i svingvikt. Exakt. Och då tror man ju att ett jättestort grepp ska ändra väldigt mycket. Och det är därför de har gjort ultralight. Det var lite dit jag ville komma. Ja. Men vi får se. Jag tycker storleken känns ju lite mer behaglig när vi går på XL. Ja. Ja, men jag har ju testat de här lite grann. Och jag testade medium ute på banan. Nej, large ute på banan testade jag. Tour Series eller ultralight? Ultralight i driven. Jag spelar ganska mycket med händer. Ja. När det blev så stort så plockade jag bort händer, vilket gjorde att det blev inte riktigt så som jag ville ha det. Så det är nog väldigt viktigt att vi hittar rätt här, tror jag. Ja. Jättebra. Men vad är det första som drog vänster? Ja, en till hade du. Ja, men kanske hade. Bara på det. Ska jag tillägga så att du är van vid att spela en ganska lätt svingvikt också. Inte så värst. Men det här är faktiskt ganska intressant. Ta en sista, sen så ska vi sammanfatta detta lite, tänker jag. Bra. Den här håller sig då. Den håller sig. Face to path 0-0, vet du. Känns som att du har lite data att jobba med. Det har vi. Nu kör vi. Okej, Oskar. Yep. Jag har slagit lite olika typer av stora grepp idag. Vad är din verdict? Nej, men faktiskt lite mer skillnad än vad jag trodde. Jag har alltid levt med uppfattningen av att grepp är bara en känsla. Men när det kommer till att göra det så här stort så måste vi ha en påverkan på slagen. Och det ser vi faktiskt att det blir här. Ja. Om jag vänder frågan till dig, vilket kändes bäst? Jag skulle nog typ gå på ultralight small medium. Där någonstans. Ja. Bättre än Torvalds Jumbo. Alltså det händer ju mer i känslan. Så att det blir en större effekt för mig att hålla något sånt. Men annars... Ja. Alltså, du slår alla ganska likt. Jag kan säga så här att Jumbo Max Ultralight Small var nog det sämsta av dem. Ja. Faktiskt, det är det du har mest dispersion
Om man ser till helhet och vart vi träffar på banan. Men också så har vi plus minus 2 i bladkontroll. Alltså 2 grader hit och dit. Det är ganska mycket. Vi vill hålla oss under 2 för att vara liksom riktigt bra. Och kollar man på Tour Series Small som är samma storlek men tyngre, så ligger vi på 1,5 där. Så den är lite bättre, men där storleken gör egentligen, du får lite mindre massa i huvudet på grund av att vi får mer vikt upp till. Så att den går faktiskt lite kortare. Skulle jag vilja påstå. Min känsla var också att när vi satte Tour Series, nu är vi återigen där på svingvikt, men huvudet känns kanske aningen lättare, vilket gör att vi kanske roterar lite snabbare igenom. Vi hade ju någon eller 2 där som jag kände drog lite mer också. Och kollar man på det Tour Series Small, så är det den vi svingar mest inifrån. Tour Velvet Jumbo är nummer 2 på den. Sen så svingar vi ganska likt med small och medium i svingspår. Där är vi faktiskt 0,1 inifrån i snitt. Men du ser ändå att det skiljer sig lite i svingspår och i face angle. Det gör det. Vilket grepp det gör det absolut. Det gör det absolut. Men om man ser till XL då, som blir, om vi går från medium till XL, blir en ganska stor skillnad däremellan. XL blir mer mitt i handen, vilket gjorde att vi tappade längd för att vi blir lite stelare i svingen helt enkelt. Vi har ett face to path som är ganska öppet. Vi ligger på 1,7, så det är nästan åt andra hållet nu. Och där det kände du också, så där var det svårt att komma in med, alltså få bladet att stänga sig. Och där har vi en standard deviation på 1,5. Så att vi har liksom 1,5 i skillnad fram och tillbaka. Det är lite för mycket tycker jag. Svingspåret 0,5 från varandra, och där är vi faktiskt utifrån. Minus 0,1. Men om vi tittar på det som är absolut bäst för dig. Kommer du ihåg när vi pratade om vilket känner du handflatan med? Så gick vi från small, där kände vi fortfarande om vi ville. Medium gick vi upp till den. Nej, nu känner jag inte riktigt, men jag är i närheten. Tittar vi på medium så är det absolut bästa för dig. Där har vi face to path 1,5 öppen, vilket vi vill ju stänga vänstersidan för dig oftast för att du tycker den är jobbig. Det pendlar 0,3 ifrån 1,5. Vi är jäkligt tajta i hur bladet kommer in varje gång. 0,1 i svingspår inifrån med en variation på 0,1. Det är bra. Det är riktigt bra. Attackvinkel 0,3 i skillnad. By far det bästa. XL är det som spinner mest för dig på grund av att vi har mest öppet blad. Men generellt sett, om vi tittar på de 2 som du slår bäst i spridningsmönster, så är det Tour Velvet Jumbo eller medium ifrån Jumbo Max. Men alltså väldigt inte. Man kanske inte såg jättestora skillnader här, Nej. Nu har inte jag sett datan, men känslan är ju väldigt olika. Jag gillade min, alltså det kändes som jag slog högre än vad jag brukar göra. Jag kan ta fram höjd här bara för skojs skull. Det gillar jag ju att se, men i och med att jag spinner ganska lågt. Height har du 28 med Tour Velvet Jumbo, 30,5 med medium och 31,5 med XL. Och det har ju med det öppna bladet att göra såklart. Men runt 30 vill jag ju ligga. Jag brukar ju inte vara där uppe igen. Nej, alltså Jumbo Max Ultralight Medium, går inte du att stoppa i dig i vägen? Jag är lite sån här, ska jag byta grepp? Jag spelar Jumbo Max. Jag skulle säga så här, du ska spela Jumbo Max, men du ska spela medium, för small kommer inte göra så stor skillnad mot det du har. XL kommer bara stjälpa dig. Så kort och gott, det kanske blir en follow-up på detta. Det får jag hoppas, för jag tycker att du ska springa och byta med en gång. Spelar det någon skillnad på vilka grepp man spelar? Ja, det kan vi konstatera. Absolut. Är det så stort som man skulle vilja? Tar vi bort all bladrotation? Nej, det kommer vi nog förmodligen inte göra. Men jag skulle säga bara så här för att avsluta. Är du sugen på till exempel Jumbo Max eller andra typer av grepp? Köp 1-2 stycken. Köp kanske ett grepp, samma grepp fast olika storlekar och testa själv på en klubba. Istället för att köpa 14 nya grepp och känna att men nu ska vi köra det här. Så köp 1-2 grepp. Sätt på, testa vilket känns bäst och därefter kan du köpa hela fulla sättet. Eller kom in till oss, gör fitting. Oskar har grepp om grepp så att säga. Vi tackar för idag, va? Ja, det tycker jag. Fantastiskt roligt avsnitt. Men vi syns en annan då. Ja, det gör vi. Ha det gott. Ha det gott. Hej.